Tillbaka. Vi ska bara ordna en grej. Hej då! Ni kan väl ta och städa upp här lite? Så att det blir trevligt inför festen. Städa? Varför då? Vilken fest? Det är en fest för stjärnan lyser så fint. Det är en fest om man ska ha kul. Ska det vara bra för? Och alla ska få presenter! Det har jag uppfunnit! Hjälp oss att räkna ner nu. 10... 9 8. Ett för att åka upp. Ett för att åka ner. Och sätt i reserv. Ska du köra? Ja, det är klart. Ja. Vi önskar att raketen... Slänger vi soporna? Ja, visst. Vi önskar att raketen... Släckte du elden? Knota, jag vet att jag släckte. 1. Jag ska bara titta till elden som jag vet att jag släckte. Som jag trodde, det var släckt. Jo då, allt var släckt. Bra, då så. Då åker vi. Vänta, ska du köra? Ja, det är klart. Vadå då? Nej. Vi kan turas om. Du säger till om du blir trött bara. Ja. Mm. Vi önskar att raketen tar oss upp till den slocknade stjärnan. Du blir trött, älskling. Nej, det är ingen fara. För du säger till om du blir trött. Mm. För
Det är inte bra att köra för länge utan att vila. Det kan vara farligt. Ja. Jag känner mig trött faktiskt. Mm. Skulle du kunna tänka dig att ta över? Ja! Jag känner mig inte så trött längre. Jag känner mig ganska pigg. Åh, sjukt! Kan man ha fel på den här styrningen? Det var isrutekvasten. Min uppfinning. Inte den. Den. Nej, det här är sidorodret. Och det här är bromsen. Ah. Pappa, jag måste kissa nu. Ja. Vi är framme. Wow. Det där ser ut som ett hål. Knota, försiktigt nu. Jag rör ingenting. Bromsa! Håll i er. Stella? Jag bara... Jag kunde inte sova så jag bara... Jag... Du rör ingenting, va? Nej. Skulle jag aldrig göra. Vad är det här? Mina nycklar! Va? Jag har tappat bort dem så många gånger. Det här är inte vad jag hade förväntat mig. Jag är faktiskt besviken. Mm. En slocknande stjärna syns nog inte. Här! Försök tända den. Håll andan då. Typiskt. Vad ska vi göra? Stjärnan tänds inte. Sten kissar väl snart på sig. Jag fryser. Kan vi inte åka hem? Det gör vi. Det händer ingenting. Jag önskar att jag hade en familj. Som alltid höll ihop och gjorde allting tillsammans. Och verkligen tyckte om varann. Nästan som de där hedernösarna. Den är helt död. Ben.